Fortsätta med folkresa, det hoppas vi. Hon är en duktig tjej som har verkligen tagit sig fram här bland juniorerna. Där har vi starten, och vem tar då starten? Det blir, ja, det är Pontus som tar starten för juniorerna. Yeah.
Tack för mig, gott folk, och ha det bra!